I våra hem är det så enkelt. Du öppnar kranen och ut kommer rent vatten. Och när du spolar i toaletten så försvinner avloppsvattnet. Men processen för att bygga, driva och utveckla vattenavloppsnätet är komplex. Väldigt komplex. Förutsättningarna är olika beroende på var du bor. I växande områden behöver vi bygga ut och investera, ofta på kort tid. Men i glesbygd kan det vara få som ska dela på kostnaden. I vissa delar av landet kan det behövas 6 meter ledningar per person, men i andra nästan 90. Vi tar bara ut de avgifter som krävs för att täcka kostnaderna. Men hur stora de kostnaderna är skiljer sig från kommun till kommun. Det som är likadant överallt är vad vi får tillbaka. Det är bara vatten. Värt varenda krona.